EUs yttre gräns är ett läckande såll. Folkströmmar från andra delar av världen utnyttjar konstant dess svaga punkter för att ta sig in i EU där de vet att de sedan har total rörelsefrihet. Förra veckan försökte tusentals migranter från Afrika storma den spanska enklaven med Lilla som ligger omgiven av Marocko på det afrikanska fastlandet. Om de hade lyckats och därefter lyckats söka asyl så hade de fått ta sig vart de ville i Europa. Och det är inte första gången den spansk marokanska gränsen utsätts för enormt tryck från migranter. Liknande stormningar av gränsen, där tusentals lycksökare tagit sig över har utspelat sig där många gånger förut, senast 2018. Det är samma fenomen som när migranter korsar Medelhavet i flottar på väg till Italien. Det handlar om ekonomiska migranter som har förstått att de har allt att vinna på att migrera till Europa där rikedomar delas ut som godis. Och De länder som får lida mest av detta ja, det är de med de generösaste och mest naiva villkoren. Däribland Sverige. När EUs yttre gräns havererar, då är det vi svenskar som får betala. Och istället för att sätta stopp för gränsstormningar och annan olaglig invandring, ja då väljer de icke folkvalda byråkraterna i Bryssel att istället fokusera på omfördelning av migranter över hela Europa. Den enda lärdom EU verkar ha dragit av migrantkrisen 2015 det är att migrationen måste spridas ut jämnare. Och inte att massiv migration till Europa i sig är en källa till osäkerhet och att den på sikt är systemhotande. EUs så kallade migrationspakt den kommer att beröva medborgare i europeiska länder inflytande över den egna förda migrationspolitiken genom att EU-kommissionen själv ska få bestämma hur migranter ska fördelas mellan medlemsländerna. Detta är inte bara ett övergrepp på demokratin och folknära beslutsfattande utan det skickar också signaler till omvärlden att det fortsatt är tillåtet att bryta sig in i Europeiska unionen. Man belönas alltså med asyl och välfärd om man korsar gränsen olagligt. Samtidigt då förutspås enorma migrationsvågor från Afrika den närmaste tiden, enligt forskare. Så många som hälften av alla tillfrågade ungdomar i ett flertal afrikanska länder Ja, de uppger att de inte ser en framtid i det egna landet. De vill emigrera. Och det är hundratals miljoner människor som kommer att stå vid Europas dörr inom en snar framtid. EU verkar inte ha någon plan att förhålla sig till detta utan verkar tvärtom välkomna nya migrantkriser liknande den 2015. Det viktigaste för EU-byråkraterna det är att krisen fördelas jämnt. Socialdemokraterna Sylva Johansson, en gång medlem och riksdagsledamot för VPK. Hon är kommissionär med ansvar för EUs migrationspolitik. Hon uttrycktes också så här i ett tal om migrationspakten från 2020. Jag citerar. Solidariteten är inte frivillig. Alla måste bidra till den här solidariteten." Slutcitat. Ja, ni hör ju själva. Vidare så har Ylva Johansson sagt att alla migranter som räddas på havet måste föras i land i EU, där de blir hela EUs ansvar. Enskilda länder som har bekämpat den olagliga invandringen över Medelhavet, som Italien, ja, de ska alltså förlora denna möjlighet i framtiden om Bryssel och den gamla kommunisten Ylva Johansson får som de vill. EU är inte intresserat av att skydda gränserna och stoppa inflödet. EU vill bara själva ta kontrollen över migrationen på bekostnad av vanliga europeiska väljares rätt att bestämma över vem som får bo i deras land eller inte. EUs självförvållade migrationskaos används som en förevändning att säkra mer makt åt byråkraterna i Bryssel. Det har blivit lite av en lekstuga och experimentverkstad och till Europas aktivistiska vänster som fortfarande vurmar för gamla havererade idéer som internationalen och globalismen. Tack för att ni lyssnade.